Här får du lära dig hur du själv installerar din Yale Linus, ett smart dörrlås som gör att du kan använda både mobiltelefonen eller nyckeln för att låsa upp ytterdörren. Installationen tar ungefär 20 minuter och visas här på en vänsterhängd dörr. I paketet finns följande. Yale Linus, Medbringare och medbringarplatta, Medbringaradapter, Monteringsplatta, Avkapningsbara monteringsskruvar, två uppsättningar cylinderskruvar, magnet. Utöver detta medföljer en cylinderpuck, en cylinderskiva samt ett sätt med fyra stycken längre cylinderskruvar och ett sätt med avkoppningsbara envägsmonteringsskruvar. Dessa används vid montering i en SSF-godkänd installation. Skruvarna som följer med fungerar till de allra flesta dörrar och cylindrar. Vissa dörrar kan behöva kompletteras med andra skruvar som då köpes separat. Verktyg som behövs till installationen. Posi-driv skruvmejsel, maskeringstejp, kraftavbitartång alternativt bågfil samt ett måttband. Demontering av befintlig cylinder kan kräva ytterligare verktyg beroende på cylindertyp. För en SSF-godkänd installation kan du behöva använda andra skruvmejslar också. Batterierna sitter redan i din Yale Linus. Ta inte ut batterifliken som aktiverar batterierna innan Linus är monterad på dörren. Lås upp dörren med nyckeln och ta ut nyckeln. Nu behöver det invändiga vredet på dörren tas bort. Sätt ett kryss med maskeringstejp över cylindern på utsidan för att förhindra att den ramlar ut när skruvarna som håller den på plats tas bort från insidan. Skruva ut skruvarna som håller vredet på plats och ta bort dessa. Har din dörr ett magnetvred skruvas vredet bort med en lämplig insexnyckel i det lilla hålet på vredet. Skruva därefter ut skruvarna som håller medbringarplattan på plats och avlägsna denna tillsammans med den gamla medbringaren. Kontrollera så att pilen i låshuset pekar nedåt. Är pilen inte nedåt, använd medbringaren till att vrida pilen till rätt läge. Sätt in medbringaren som följer med din Yale Linus denna ska kapas så att den inte sticker ut mer än 15–20 mm från dörren. Mät upp och kapa till rätt längd. Lättast är att använda kraftavbitare till detta, men bågfil fungerar också. Har din gamla medbringare rätt längd kan du använda den. Försäkra dig om att medbringaren sitter horisontellt. Det är viktigt att den sätts i korrekt. Undvik att vrida på den. För SSF-godkänd installation ska nu cylinderpucken sättas in. Använd medföljande skruvar för att montera. Dessa passar de flesta cylindrar och dörrar. Vid behov kan du behöva andra skruvar som köps separat. SSF-godkänd installation kan endast uppnås på en rund cylinder. Om du inte använder cylinderpucken måste medbringaren fästas med cylinderskruvarna. I de flesta fall passar de kortaste cylinderskruvarna, men de längsta cylinderskruvarna ska användas om du har en tjockare dörr med cylinderförlängare. Du är nu redo för montering av Yale Linus på dörren. De medföljande monteringsskruvarna måste kapas till rätt längd. Håll monteringsplattan mot dörren och lägg skruvarna till. Kapa skruvarna två hack längre än dörrens tjocklek. För att uppnå en SSF-godkänd installation behöver envägsskruvarna användas. Dessa kapas så de når minst till mitten av den runda cylinderpucken. Kontrollera gärna en extra gång innan du kapar skruvarna. Fäst monteringsplattan. Använder du cylinderpucken måste även cylinderskivan monteras på plats mellan pucken och monteringsplattan för att uppnå SSF-godkänd installation. Fäst monteringsplattan i låshuset med de avkapade monteringsskruvarna. Är skruvarna för långa, kapa ett hack i taget tills de passar. Beroende på hur din dörr ser ut så kan Yale Linus även monteras horisontellt. Sätt på medbringaradaptern på medbringaren. Nu kan du ta bort maskeringstejpen som du tidigare satt på utsidan av dörren. Fäll ut vingarna på baksidan av Yale Linus. Se till att vredet på Linus är ställt horisontellt, så att den passar över medbringaradapten. Fäst enheten på monteringsplattan. Det finns en hake i botten av monteringsplattan som ska fästas först. Därefter fäster du överdelen. Tryck in vingarna för att säkra enheten på plats. Kontrollera så att det fungerar att låsa och låsa upp dörren som vanligt med vredet på Yale Linus. Testa också så att nyckeln fungerar som vanligt från utsidan. Den medföljande Doorsense-magneten gör det möjligt för Yale Linus att veta om dörren är öppen eller stängd. Fäst magneten på dörrkarmen i höjd med Yale-märket med den dubbelhäftande tejpen. Magneten monteras så att den är placerad vid Yale Linus-enhetens främre kant. Öppna batterilocket och dra bort batterisparfliken för att starta ditt Yale Linus. Ljuset runt vredet lyser vitt och cirkulerar fem gånger. Tryck batterilocket på plats igen. Ditt Yale Linus är nu färdigmonterat och redo för kalibrering och konfigurering i appen. Ladda ner Yale Access från App Store eller Google Play. Följ instruktionerna i appen för att slutföra installationen. Efter att ha driftsatt enheten med mobilappen är din Yale Linus redo för användning.